Ja, välkommen till en ny video. Vi tänkte skata lite skate. Ja, vet du, han ska följa John. Nej, ska jag kommer inte köra spårskap. Nej, ska vi. Nej. Hej! Går bra, va? Jag tänkte vi gör lite. Tjejna! Okej, Abbe, nu får du följa mig. Nej. Kommer inte köra svårt. Nej, jag tänker inte. Det blev inte så mycket idag, men det var allt för den här videon. Hej då!